Välkommen tillbaka till tidsresan. Mellan 60-talet och 2013 hände det mycket. Utvecklingen av alla områden var mycket påtaglig och inom landstingsområdena fick vi medborgare märka av många förändringar. Hälsinge sjukhus växer till full kapacitet med 660 platser och Gävle lasarett fyller 80 år och startar utbyggnaden enligt en plan som beslutades 1963-64 och nya Gävle sjukhus invigdes 1974. 1968 är landstingsbudgeten 340 miljoner och bidrag för kultur och ungdom uppgick till 570 000 kronor. Genom åren har alltså vårdtiderna blivit kortare och behandlingarna bättre och effektivare. Och här på rullistan kan ni följa en del av de medicinska innovationer som gjorts sedan 1970-talet. De här medicinska nyheterna kom på 70-talet. Under 1970-talet drevs en mängd olika utbildningar av landstinget. Allt ifrån Hälsingegården, naturbruks- och skogsbruksutbildningar som tidigt blev mekaniserade. Tre vårdskolor, sjuksköterskeskola och de tre folkhögskolorna. Under 1970-talet kom också den första kulturplanen för landstinget och en ny sjukvårdslag. Och för övrigt så invigdes Vågbrohemmet i Söderhamn. Mammografiundersökningarna startade. De första dialysapparaterna togs i bruk i Bollnäs och Gävle. Höftprotesbehandlingen i länet startade. Det skedde också en utveckling av distriktstandläkarna med 32 tjänster och 4 specialisttandläkare. Och i slutet tillkom också 20 nya hälsocentraler. Och på 80-talet fick vi de här nyheterna. Länstrafiken startade X-trafik 1980. Samma år kom den första datortomografen till Gävle. Och 1983 startade Folkteatern Gävleborg sin verksamhet med det första tältprojektet. Samma år fanns 23 ambulanser inom landstinget, varav 5 akutambulanser. Och 1986 invigdes ny akutmottagning i Gävle. Samma år startade Bildhuset Kultur i vården, en konstnärsledd verksamhet som riktades till patienter inom geriatrik och omsorgstagare inom särskola och dagcenter. Som ni ser på listan har helt ny teknik gjort intåg under 1990-talet. Under 1990-talet utvecklades, som ni ser av listan, mycket inom det medicinska området, men också inom andra områden. Nu på 2000-talet har tekniken och behandlingsmöjligheterna ökat ännu mer. 2000-talet har inneburit fantastisk utveckling av diagnostik och behandlingsmetoder. Ett exempel är den nya screeningmetoden inom röntgen som används. Nya behandlingsmetoder föds varje år. Dessutom har ju den digitala utvecklingen lett till nya spännande projekt som landstinget just nu är inblandad i tillsammans med FPX, Future Position X. Ett försök med geografiskt informationssystem, GIS, och dessutom ett 10-årigt Vinnova-projekt för att utveckla idéer om GIS och hälsa. Inom FOUX pågår 50 olika forskningsprojekt, varav studier av trycksårsbehandling är ett. Länskultur Gävleborg jobbar mycket med att stödja och utveckla nätverk för att rädda biograferna i länet till digital överlevnad och inspirera lokala firmor med Exit Filmfestival varje år. Ja, mycket har hänt under de gångna 150 åren. Vi arbetar på att mer kommer att hända i framtiden. Och till sist,
Det finns ju många olika medarbetare i landstinget. Och här möter ni några i vår vision för framtiden. Tillsammans skapar vi goda utsikter för ett livskraftigt Gävleborg!